Först ut idag är en person som många av er känner igen, tror jag, och många av er uppskattar. Han heter Jan Olsson. Han är kriminalkommissarie på Nationellt IT-brottscenter och idag är han här för att prata om hur vi kan skydda oss mot allt från sms till AI bedrägerier. Varmt välkommen tillbaka, säger jag till dig, Jan. Du har ju varit med förut. Ja, absolut. Jag kommer vara med igen, jag är jag rädd. Ja, precis. Är jag rädd? Ja, men tyvärr så tror jag inte att brottsligheten kommer att försvinna ja, den här tiden. Men vi kan se till att vi inte blir offer lika ofta genom att lyssna just på sådana här sändningar. Precis. Du vet hur den här gigantiska klicken funkar? För du Absolut. Förut, jag lämnar den hos dig, smyger du bild och så kör du igång. Det tänker jag göra. Ja, jag heter alltså Jan Olsson, kommer från polisen. Jag har jobbat extremt länge. Det kan man inte tro när man ser mig, men det har jag. Över 30 år. Så jag har skapat lite erfarenhet kring vad vi ser. Och Digitaliseringen är ju någonting som vi själva har begärt snarare än att vi har tvingats på. Utan Vi vill inte gå till banken och betala räkningar, utan vi vill ju göra det här digitalt, vi människor. Och marknaden svarar med att ge oss det vi äskar dem, det vill säga de ger oss BankID och Swish och vad det nu heter. De kriminella försöker naturligtvis hacka de här produkterna, men de lyckas inte och därför så hackar de alltså oss istället, Det vill säga de förmår oss att använda fullständigt säkra produkter, men på ett osäkert sätt. Och Därigenom de, förmår de oss att lämna ut inloggningsuppgifter eller kanske logga in i banken någonstans där vi inte borde göra det och så vidare och så vidare. Nu är frågan hur gör de då det? Ja, det vi känner till mest av idag det är att man får ett phishing mail det vill säga de fiskar efter information när de skickar ut mejlen eller gör samma sak fast med sms eller till och med att de ringer och Det ser ut som att det är telefonnumret från banken i displayen, men det är det inte och därigenom förmår oss att göra saker vi inte borde göra. Tittar man på mejlfisket, hur det här kan se ut, så använder man något begrepp, till exempel spoofing. Vi ska komma till det snart, men det vanligaste är att man man utger sig för att vara någon som mottagaren känner till och har förtroende för. Det kan vara banken eller Postnord eller någonting annat. och I fritexten som står under avsändaren, där står det ju naturligtvis att man ska ge ut någonting eller hämta någonting som man inte borde. Och för att göra det här ännu svårare så använder man det man kallar spoofing, det vill säga man förmår mottagaren att tro att det här är en genuin person som kommer i det här fallet från visitskellefteå.se. Men det är inte den personen, för det är inte den adressen som det här mejlet kommer ifrån, utan tittar man till exempel genom att lägga muspekaren på den här avsändaradressen eller svara på det här mejlet, så ofta så står det ju då en helt annan adress. Det är ett sätt att kunna se. Är det verkligen Jan Olsson på polisen som hör av sig eller är det någon annan som mejlar mig? och Visar det sig att det är någon annan, då ska man definitivt inte svara på det. Sen kan man också använda liknande domänadresser. Ofta när man tittar på avsändaren så ser man inte så där jättetydligt vem det kan vara. I det här fallet så har man använt G istället för Q. Det syns inte om det står Bestcab eller Bestcab. Det ena är ett seriöst företag och det andra kan jag garantera är det inte. Så man måste vara noga med när man tittar på vem avsändaren i verkligheten är. Man kan också använda andra toppdomäner naturligtvis, det vill säga man har ett registrerad en äkta adress som alltså om du lägger muspekaren på den så, så visar den också att det är just den här avsändaren. Dock så är det ju inte en adress som det här företaget eller den här personen har, för de har .se på slutet, inte någonting annat på slutet. Nu har vi gått igenom det här vanliga när det handlar just om phishing. Nu kommer vi till smishing. Vad är det då, då? Man skickar sms, samma syfte. Det ska se ut att komma från någon man känner igen och har förtroende för, men det är inte från den personen. Och Sen finns det en text som ser åt att göra någonting. Och De kan se ut på en rad olika sätt. Jag visar en bild på det här just nu. Vi behöver inte titta noggrannare på det, utan poängen är att ni tror att det kommer från någon seriös person eller seriöst företag. Vad de dessutom gör, det är att de använder spoofingen här med. Oss. Om det är så att ni till exempel är kund på banken AB, då kan ni ha haft en sms-konversation med dem tidigare och helt plötsligt i flödet så dyker upp ett nytt meddelande som ligger då under de tidigare meddelandena som ni känner igen. Det man inte ska göra det är att ringa det telefonnumret som står i det smset, utan är man det minsta osäker då ringer man till sin bank och frågar. Är det verkligen ni som har smsat mig eller skickat det här mejlet? Man ska alltid motringa om man är den minsta osäker. Det är de vanliga och just att man ringer och utger sig vara någon annan. Det skiljer sig egentligen inte heller. Ett bedrägeri är ett bedrägeri. Det är olika plattformar, attackvektorer man använder då för att luras. Det vi har sett dyka upp i horisonten nu det är att man använder klonade röster. Här har vi en svårighet eftersom klonade röster, de föreställer ju en person som du tidigare har hört tala. Det kan ju vara att det är din chef eller din släkting eller någon liknande som ringer och ber om någonting. Det här såg vi varnade vi för ett tidigt skede, redan för ett par tre år sedan och sa om något år eller två så kommer det här dyka upp även i Sverige. Naturligtvis hade jag fel. Det kom ju ganska omgående då naturligtvis och dök upp då i början av i USA, men sen har det också förekommit i Sverige. Man får alltså ett samtal, ett väldigt hetsigt samtal från någon man känner igen rösten på som ber en att skicka pengar. Och Det är det som är signalen. Även om man känner igen rösten så bör man fundera. Är det här verkligen den här personen som hör av sig? Och Enklast är ju att motringa då naturligtvis för att ta reda på. Är det du som verkligen är i knipa och behöver pengar för vad det nu månde vara för någonting? Och Just hur man skyddar sig. Det är ju knepigheter. Det finns de som tar det här jätteseriöst och använder de till exempel inom familjen ett lösenord så att man ska veta att är det börjar handla om pengar eller någonting, då ska man ha ett lösenord. Jag tycker man kan stanna vid att man ska ha medvetenheten om att det här kan förekomma och därigenom, om det börjar bli konstigt, samtalet med den du tror det är, då kan man alltid antingen lägga på och motringa och kännas det lite otrevligt, då kan man också ställa en allmän fråga. Kommer du ihåg förra helgen när vi var ute och fiskade eller någonting? En bedragare vet inte vad ni gjorde förra helgen och därigenom så kan ni också upptäcka att det här är någonting skumt med och inte skicka pengar eller lämna ut inloggningsuppgifter. Det är ett sätt. Tyvärr så finns det en femte våg också och där handlar det om att man klonar en person. Hur låter det? Ja, det låter ju fruktansvärt hemskt naturligtvis. Men vad man gör är ofta i kombination då det är att man använder spoofing, det vill säga man får telefonsamtalet att se ut att komma någonstans ifrån. Det kanske är Facetime. Rösten är den person du tror det är och den du ser på skärmen är också någon du tror du känner igen. Det här är ju extremt komplicerat och då kan man ju fråga sig hur kan man tro att det här ska fungera överhuvudtaget egentligen? Då kan jag jämföra med det som skedde för ett par tre år sedan när Johnson i engelsk tv uppträdde, höll jag på att säga, men sa, nämnde någonting där 63 procent av befolkningen också trodde att det här var Johnson som pratade. Men det var det inte. 63 procent trodde det och det då använder man naturligtvis att man klonade den här figuren så han skulle se ut som Johnson, prata som Johnson. Men programvarorna idag som man använder för att göra samma sak är mycket snabbare, mycket bättre och mycket enklare. Så där fick vi återigen ut och varna för det här för eh, något år sedan bara. Och Sen sa jag naturligtvis att det här kommer dröja några år innan vi får se användas av kriminella. Och Det tog vi 20 minuter någonstans så fick vi naturligtvis att det görs redan. Så där varnar vi för sent igen. Då då. Och hur, hur, om det här är ett problem för den enskilda individen just idag, det vill säga att du får ett Facetime-samtal face med någon du känner igen, din son eller din dotter eller någon på jobbet. Den risken är inte så stor. Man ska vara medveten om det, för än så länge så attackerar man bara företag, även svenska, på det här sättet och det är extremt avancerat och att kunna se igenom det här. Det ställer ganska stora krav. Och återigen, det sättet man skyddar sig på i de här fallen, det handlar ju om att man måste vara medveten om att det här kan ske. Man ska inte sluta använda telefonen eller mejlen bara för att det här finns där ute. Men är man medveten om det och då kan man ganska snabbt då märka i samtalet att vänta nu här, varför vill min son ha pengar eller varför vill min chef att jag ska göra en utlandsbetalning helt plötsligt? Nej, då är det bättre att man stannar upp och motringer och kontrollerar. Gör man det så kan man i princip inte bli utsatt för den här typen av brott. Det gäller att vara sunt misstänksam. Men okej, okay. måste man vara naiv för att till exempel falla för det äldsta knepet av det jag gått igenom här, alltså mejlfiske? Man får ett mejl där de vill att man ska lämna ut någonting. Då kan jag säga att jag har talat med det företag som testade Malmö universitets alla anställda. Då skickade de ut ett fulmejl till allihopa och bad om deras inloggningsuppgifter, för det hade någonting med kommande lön att göra inför sommaren, har jag för mig utav 2 000 anställda på Malmö universitet, från professorer och neråt, det vill säga de som har högst intellektuell förmåga, så var det 10 procent som också gav ut sin information. Så vad jag säger med det, det är att alla kan drabbas av det här och det är definitivt ingenting att skämmas för. Men om man drabbas så ska man vara öppen och berätta om det här. Det är den ena och det andra är att man ska naturligtvis fundera kan det här vara en bedragare? Är det här för bra för att vara sant? Det låter osannolikt. Varför vill den här personen ha pengar? Han har aldrig frågat efter det förut. Tar man med sig det, då kan jag garantera att man kan vara bra mycket säkrare framöver. Där är jag klar. Stort tack, Jan Olsson. Och jag tänker, Nu är du här och sprider kunskap. Och Vi belönar gärna det med kunskapsförfyllning. Jag har ingen, ingen fysisk talargåva, men du kommer, precis som alla andra talare, att få en fribiljett till Internetdagarna, vår tvådagarskonferens som går av stapeln 25 till 26 november. Jag hoppas att du uppskattar den och att du har möjlighet att lära dig mer själv. Vi har ett spår om säkerhet, bland annat. Ja, det behöver även ja. jag, är rädd. Ja, rädd. Jag har ju några frågor till dig också såklart. Du nämnde flera gånger att ett bra sätt att kontrollera om det är en bedragare, det är att motringa. Kan du förklara vad en motringning är? Det kan jag visst göra. För att, eh, om du får ett sms där det står att det här är bankens säkerhetsavdelning, någonting har hänt, vi vill skydda dina pengar. Och så står det ju ring och så vidare information så står det telefonnummer i sms. Det numret ska man aldrig ringa, för det kan ju mycket väl vara till en bedragare som svarar ja, ”Hej, det är banken”. Då är man ju lurad. Utan Istället så ska man ju ringa det numret man brukar ringa till sin internetbank till exempel och säga ”Hej, jag har fått det här sms Har ni skickat ut det?” Då får man ju reda på att det har de inte gjort och då ska man slänga det. Man letar alltså upp ett, ett officiellt kontaktnummer ringer, frågar har ni kontaktat mig i det här ärendet ungefär? Jätteviktigt att inte ringa det som står i smset eller mejlet, för det går ju naturligtvis till en kriminelle. Det här skulle man ju kunna anamma även om det kommer via mejl eller sms, tänker jag. Det spelar ingen roll hur det kommer att någon ringer och säger att du ska ringa eller så vidare. Va? Bra du, Malmö universitet i är all då, men då tänkte jag du då, har du blivit lurad och vad gjorde du då? Ja, det är väl klart jag har blivit. Eller jag på att säga, det är väl inte klart. Många tror ju att jag då som inte gör annat än varnar för det här. Det är ju så här att jag, när jag var stressad vid ett tillfälle så fick jag ett, ett meddelande i telefon om att jag får tre nya vänförfrågningar på Facebook och så många vänner har jag inte. Så att jag blev ju superförvånad. Då kan man tänka sig. Och jag var ju USA vid tillfället, ska jag lägga till. Nu stod det här på engelska, men jag tänkte ju inte mer på det, utan jag klickar naturligtvis på det här för att se. Det borde jag inte ha gjort. I det här fallet så klarar jag mig ganska bra. Jag leddes in på en sida då som sålde produkter, sannolikt falska produkter. Det kunde ju lika gärna vara att de hade ledts in till en sida, där jag klickat mig vidare och kanske laddat ner någon sorts skadlig kod i min telefon, som då försöker komma åt mina pengar eller liknande. Ja, för jag råkade ut för en grej eh, och då var det ju inte ett, ett falskt mejl utan då var det ju en person på en annan organisation som jag samarbetade med som hade fått sitt mejlkonto kapat. Mm. Så jag skickade en slutrapport med lite siffror på vårt samarbete och får ett personligt svar med den här personens sammanställning bifogad som en fil. Och eftersom det var så personligt och kom från rätt adress så öppnade jag den här filen och Internetstiftelsens antivirusprogram varnar ju då så här, men det slutade med att jag fick blåsa ut hela datorn av, av säkerhetsskäl och så var allting som inte var sparat i molnet var, var ju borta. Det där är ganska vanligt. Jag ska inte säga att min fru har råkat ut att de, de har tvungna att, att blåsa hennes dator också, men om det rent teoretiskt kunde det ha skett. då, ja. Naturligtvis har hon råkat ut för det. Och det. Det var ett ransomware, som det heter, det vill säga utpressning det värsta man kan råka ut för. Och Vi har ju pratat jättemycket om det så även om man pratar mycket så kan man råka ut för det. Men om man är medveten, då minskar man ju risken drastiskt. Just det. Säkerligen 70, 80, 90 procent mindre risk om man tänker sig för. Mm. Stort tack för att du kom hit och delade med dig av de här tipsen och din kunskap. Tack.